Tack för ett väldigt fint inlednings- och invigningstal. Det är väl väldigt viktigt att politiken förstår vad praktiken sysslar med. Det här är ju en konferens som handlar framförallt om att sprida praktiken. Hur gör vi praktiken? Och nu ska vi inleda våra talare. Och nästa, eller första ska man säga, första som talaren handlar just om detta, nyttan. Hur uppstår nyttan i användningen? Nyttan uppstår i användningen, och talaren är ingen mindre än riksbibliotekarie Gunilla Herdenberg. Välkommen. Tack. Gunilla Herdenberg är riksbibliotekarie, vilket betyder att man är chef för Kungliga biblioteket. Du har varit det sedan 2012. Du har tidigare jobbat som avdelningschef för nationell samverkan, och du har varit chef på Lunds stadsbibliotek. Du har också varit chef för Bromölla bibliotek, eller hur? Ja. Ja. Du sitter i styrelsen och du är på gång att bli ordförande för högskolan i Borås. Och du är ledamot i styrelsen för Conference European National Librarians. Och nu är ordet ditt. Varsågod. Tack så mycket, och stort tack för att jag får komma hit. Och Conny, vilket himla bra inledningsanförande. Och det där med ansvar, det är viktigt. Vi har alla ett stort ansvar som är här idag för den här nya utvecklingen och hur den kommer att bli. Man ska aldrig använda sig av brasklappar. Det kommer jag göra i alla fall. Därför att jag är nyligen ögonopererad. Och det har gått väldigt bra. Men det betyder att jag har ett par glasögon som jag egentligen inte ska ha. Och de kommer jag försöka ta av och på, eftersom jag ska inte gå in på några detaljer. Men om det plötsligt blir lite konstigt, så beror det på det. Jag ville ju så hemskt gärna ändå vara här och prata med er, så jag valde att göra det i alla fall, även om jag är lite handikappad. Ja, nyttan uppstår i användningen, och här ska staden ligga. Det är också väldigt roligt att få vara i Göteborg. Jag har en gång i tiden också arbetat på Chalmers arkitekturbibliotek för väldigt länge sedan. Det demokratiska uppdraget. Här ligger också det stora ansvaret som du pratade om, Conny. Bibliotek som jag då företräder är en oundgänglig del i demokratin. För mig personligen så var det just det här som gjorde att jag valde att arbeta med bibliotek. Och jag bestämde mig när jag var i 19-20 år ungefär. Och har aldrig gjort något annat. Och det kan ju kanske ibland också vara ett handikapp. Men jag är väldigt, väldigt starkt övertygad om att bibliotek är en oerhört viktig del i vår demokrati. Och det står ju också väldigt vackert i vår bibliotekslag att biblioteken i det allmänna biblioteksväsendet ska främja litteraturens ställning och intresset för bildning, upplysning, utbildning och forskning samt kulturell verksamhet i övrigt. Och biblioteksverksamhet ska finnas tillgängligt för alla. Det betyder verkligen också att vi som arbetar med bibliotek och företräder bibliotek har ett oerhört stort ansvar för att hjälpa till att bygga demokrati. Och utan demokratiskt kunniga medborgare, om man får uttrycka sig så, så får vi ingen fortsatt utveckling av demokrati. Det är väldigt, väldigt viktigt, och det är länge sedan det har varit så viktigt som det är just nu. Bibliotekslagen kom för övrigt 1996, och det var inte alls speciellt föredömligt. Vi var nästan sist. I alla fall var vi absolut sist i Norden. Men det är viktigt att det finns en bibliotekslag som då bland annat talar om att bibliotek ska finnas tillgängliga för alla. Och att bibliotek ska samverka, till exempel. Informationsfrihet, yttrandefrihet, mötesfrihet är grundläggande mänskliga rättigheter. Och informationsfriheten är ju naturligtvis då en tydlig del i att vi ska bygga vår demokrati. Utan informationsfrihet, ingen fungerande demokrati, och utan informationsfrihet, inga fria medborgare. Den där bilden är ganska kul, jag måste bara säga det. Titta lite på den, ser ni att det är ett par ben under den skylten? Det är alltså en livslevande KB-medarbetare som står utanför fasaden och håller den skylten.
Det tog fast lång tid innan jag upptäckte det, men det var ett tag sedan så såg jag det. Kungliga biblioteket, som är Sveriges nationalbibliotek, enligt sitt uppdrag så svarar, enligt vårt uppdrag så svarar vi då för insamling av och tillgång till fysiska och digitala medier till förmån för forskning och samhällsutveckling. Och vi har också nationell överblick och arbetar och utvecklar biblioteksväsendet i samverkan. Det betyder att vi är ett av de nationalbibliotek i världen, vågar jag påstå, som har kanske möjligen det bredaste uppdraget. Vi har alla materialtyper, eftersom vi både har det fysiska, det audiovisuella och det elektroniskt publicerade materialet som pliktleverans ska alltså levereras in till oss. Och vi har också uppdraget då att jobba med hela det offentligt finansierade biblioteksväsendet i samverkan. Det betyder ju att i samverkan betyder ju precis så som det låter, att det är inte så att vi har beslutande rätt över några bibliotek, men vi har ett samverkansuppdrag för användarens bästa och för utveckling då av biblioteksväsendet. Lite skryt får man ägna sig åt när man har chansen. Så här ungefär ser KB:s samlingar ut. Ni som har varit hos oss, och det har säkert många av er varit, så vet ni att vi ligger, huvudbyggnaden ligger i Humlegården i Stockholm. Under oss i underjorden finns det två liggande femvåningshus. I dem finns 40 meter ner i jorden, det finns ett stort schakt där det är byggt då två liggande femvåningshus. Enorma arkivytor. Och det är väldigt, väldigt roligt att kunna säga att där ligger vi också faktiskt långt fram i ett perspektiv, i ett europeiskt och till och med kanske i världen. I dem finns det väldigt mycket fysiskt material naturligtvis, och det står beskrivet här. Sen finns det också, är vi också en av Sveriges största digitala lagrare. Och det går ju inte lika lätt att trava ner eller upp i det lagret eller få en känsla för hur stort det är. Men vi lagrar i storleksordningen petabyte. Och en petabyte har 16 nollor. Och vi är uppe i... Nu vågade jag plötsligt inte säga det. Jag kunde, om jag har någon här som vet hur många petabyte vi har. Plötsligt så slant jag lite där. Jag vågar inte riktigt säga det. Det är inte så intressant med siffror egentligen. Vi är en av Sveriges största digitala lagare. Man kan också tänka sig så här, och det tänkte vi för några år sedan, att det fysiska materialet kommer självklart att minska. Alltså det kommer ju inte, nej, nu lever vi i den digitala tidsåldern. Det är väl inte någon människa som kommer att läsa en tryckt bok eller en tryckt tidning eller så. Det har ju inte visat sig ännu. Vi ökar för andra eller tredje året i rad den inströmningen av det fysiska materialet, till och med ganska rejält. Och det gör ju också att utmaningen för oss som bibliotek, och det är fler än biblioteken som har den utmaningen, arkiven har något liknande och väldigt många andra samhällsinstitutioner har liknande utmaningar, att vara lika duktiga på det fysiska som det digitala. Och jag brukar prata om att vi är ett slags hybridbibliotek. Vi måste upprätthålla och utveckla kunskaper och färdigheter. Och vi måste vara precis lika bra på båda delar. Så det är väl säkert så att det fysiska materialet kommer att minska. Det kan man kanske ändå tänka sig. Men jag är absolut inte beredd att säga när den minskningen kommer att börja. Vi har gjort en ny vision och en ny målbild för vår verksamhet. Visionen sträcker sig till 2025, målbilden lite mer gripbar till 2020. Och de viktigaste delarna finns här. Vi vill naturligtvis att fler ska använda mer. Det duger ju inte när man är ett nationalbibliotek att man bara är ett Stockholmsbibliotek. Ett nationalbibliotek har ju i uppdrag att vara nationens bibliotek, men har ju också absolut i uppdrag att vara ett bland andra nationalbibliotek i världen och knyta ihop samlingarna worldwide. Vi vill förstås se till att arbeta för en större tillgång till digitaliserat material, eftersom då kan vi i mycket, mycket högre grad uppfylla vårt uppdrag om tillgänglighet.
Vi vill bli tydliga när vi bygger våra samlingar. Tillsammans och för oss själva. Och vi vill poängtera att bibliotek är en viktig samhällsresurs. Det har jag pratat om ganska mycket i inledningen. Det är ett väldigt viktigt uppdrag för oss eftersom vi då sedan ett antal år tillbaka har uppgiften att arbeta samverkande för biblioteksväsendet. Och visa då hur viktigt biblioteken är för demokratins utveckling. Vi vill stärka fokus på kompetens. Vi behöver vara specialister. Och vi behöver också vara kloka specialister som kan jobba tillsammans på ett bra sätt med aktuella frågor. Och vi behöver ha en samarbetskultur med användarfokus. Vi behöver vara ett KB. Det där kan verka lite skumt för er som inte är så insatta i själva KBs organisation. Men för några år sedan så slogs Kungliga biblioteket ihop med en myndighet som då hette Statens ljud- och bildarkiv. Det hände 2009. Och det innebar att vi också då som nationalbibliotek blev oerhört mycket starkare, mycket bredare, mycket djupare. Vi fick naturligtvis då både det gamla som vi hade tidigare tryckta materialet och det audiovisuella. Och där är vi oerhört tydliga med att vi behöver jobba intensivt med att föra ut det här som ett KB. Jaha, hur mycket har ni digitaliserat? Nu har ni väl digitaliserat allting på KB? Får jag ofta frågan faktiskt om man träffar personer så på... Ja, säger jag. Nej. Alltså det är ju så att 14 mil i digitalisering, hyllmil i digitaliseringskö, skrev man. Det stämmer inte. För det är 18 faktiskt. Ja. Och man kan ju, det kommer naturligtvis, jag ska inte säga, det kommer aldrig att ske. Men det är ju också så att det är en gigantisk utmaning förstås att tänka att man skulle digitalisera allt. Det är också en väldigt, det är intressant det här hur man började tänka när digitaliseringen var ung. Då tänkte man nog väldigt mycket att man ska digitalisera de väldigt, väldigt, väldigt gamla, väldigt, väldigt värdefulla verken. Och det ska man naturligtvis göra för då kan man erbjuda dem till många. Å andra sidan kan man också tänka så här att de gamla handskrifterna på väldigt hållbart material många gånger, de håller faktiskt. Det som däremot inte håller till eftervärlden, det är våra dagstidningar. De bara faller sönder. Pröva själv, det vet ni, när ni sparar en hög dagstidningar ett år hemma i källaren så är de ganska sönderfallande ganska snabbt. Så det där är ju ett grannlaga uppdrag att avgöra vad som är viktigast att digitalisera. Från och med för några år sedan så började vi att digitalisera alla våra inkommande dagstidningar. Så nu är det ju faktiskt så att dagstidningsmaterialet, det nya, digitaliseras fortlöpande. Det är slut på mikrofilmningen. Och vi digitaliserar också en hel del on demand, så på begäran. Och det kommer jag nog till här tror jag i någon lite senare bild. Och digitaliseringen är naturligtvis nyckeln för tillgängligheten. Och också för bevarandet. Och det är klart att jag skulle önska mig en riktigt rejäl satsning från vår regering på digitalisering. En riktigt rejäl. Där har ju inte heller Sverige legat så där våldsamt mycket i framkant kan vi säga. Det finns ju de europeiska länder, kanske då främst, där man har gjort mycket, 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 mycket större satsningar. Nu ska jag inte vara tråkig här utan jag ska också ge lite cred till forskningspropositionen som då ger Vetenskapsrådet ett stort antal miljoner att dela ut i digitaliseringsprojekt och i digitaliseringssyfte, men framförallt med adress till kulturarvsinstitutionerna. Så det känner vi ju oss här väldigt berörda av. Och det gäller nu för oss att komma fram med så bra och intressanta projekt som möjligt. Vi har gjort en del saker. Vi har digitaliserat samtliga SOU-er, offentliga utredningar. Det väckte väldigt stort uppseende faktiskt och har blivit väldigt uppskattat. Och alla statsvetare och liknande personer älskar detta.
vår minister Helene Hellmark Knutsson, vi tillhör utbildningsdepartementet, är oerhört imponerad av det här. Det är väldigt roligt att kunna visa upp en väldigt, väldigt användbar tjänst. Och då är det ju så, det behöver jag inte säga till er som sitter här, för ni är proffs allihopa, men då är det naturligtvis så att det är OCR-tolkat. Och det är i princip är ju varje ord sökbart. Så det gör ju att materialet i den här samlingen går ju att göra enormt mycket saker med. Och sen där kommer det här med EOD, e-books on demand, där vi har sen ganska många år tillbaka en tjänst för där man kan då beställa och få digitaliserat on demand. Ja, det räcker ju inte att vi digitaliserar en farlig massa, eller i alla fall så mycket vi bara orkar. Sen ska det ju vara tillgängligt också. 2009 bestämde sig Kungliga biblioteket för att på allt material som vi ur lagstiftningshänseende kan, så gör vi det fritt. Och då betyder det att man kan använda vårt fria material så som man själv behagar. Vi har som ett av våra motton fri information för framtida kunskap. Och det är naturligtvis en förutsättning för att man ska kunna använda och samarbeta. Jag har några exempel här på en del insatser. Det här är en stad som vi alla känner igen. Det är Göteborg. En väldigt vacker bild. Det här materialet är fritt tillgängligt, digitaliserat av oss. Och kan därför användas i andra tjänster och på andra ställen. Och på det viset göra ännu mer nytta. Och bilden är tagen från boken Göteborg med dess omgivningar, framställt i tavlor. Från 1859 och föreställer södra och norra Hamngatan. Och den är en sån här digitaliserad på beställning av någon av våra användare. Och eftersom den är fri så lägger vi ut den direkt på nätet. Och det finns flera tusen böcker som är tillgängliga på det här sättet. Och boken som sådan kan vara intressant. Den innehåller flera vackra illustrationer av Göteborg. Och den kan ni hitta i Libris förstås. Och så dyker den upp där. I Wikimediapedia. Och gör då nytta där. Då är det någon som har lagt den där som en bra illustration till den här posten. Så det är ett väldigt tydligt exempel då på hur man kan använda material från oss som då är fritt. Ett annat exempel är en särskild sökmotor för designforskning. Och den är skapad av Stiftelsen Svensk Industridesign, SVID. Och de använder metadata från oss. Och vi hade ju troligtvis inte själva byggt en särskild sökmotor för designforskning. Det är inte riktigt vårt uppdrag och det hade vi inte riktigt orkat med att göra. Men vi ger då möjligheten här att bygga den här typen av sökmotorer och exempel på hur man kan använda materialet på ett utökat sätt. Det är vi jätteglada för. Och vi skulle väldigt gärna vilja att det hände ännu mer. Här är ett annat väldigt tydligt exempel på Wikipedia. Och det här är ett väldigt gammalt material och en utmaning med äldre material är att det inte går att söka i det på något riktigt enkelt sätt om det till exempel är handskrivet. Men här har frivilliga krafter, ni vet det där med frivilliga krafter är också en oerhörd tillgång för oss som arbetar i kultursektorn. Och det har frivilliga krafter fått tillgång till digitalt material. Och i det här fallet så är det Nicodemus Tessins resedagbok från 1687. Och då har man sett till att transkribera detta. Och det är wikipedianer i Italien som har gjort detta. Och det är transkriberat delar av verket. Och därför kan man nu då söka i det här helt enkelt. Och det är då material som kommer ursprungligen från oss.
Linköpings universitet var snabba när vi hade digitaliserat färdigt SOU:erna att göra ett SOU-sök. Och det är statens offentliga utredningar som jag sa tidigare, och det är mellan 1922 och 1999. Och efter det så digitaliseras de fortlöpande förstås. Och därför så kunde Linköpings universitets bibliotek göra en sökmotor som innehåller de nutida SOU:erna. Och det här visar ju också då ett klart exempel på hur man kan bygga vidare på det material som då vi digitaliserar och gör fritt. Som ni alla vet så är upphovsrätten en utmaning. Och som myndighet har man också att vara mycket laglydig. Samtidigt som man naturligtvis också måste undersöka de möjligheter som finns och arbeta intensivt med att försöka då påverka, förändra, förbättra, vara aktiva i alla sammanhang där vi kan när det gäller upphovsrätten, som absolut är en utmaning. Vi har ett samarbete med filmarkivet.se. Och där har vi tillsammans med Svenska Filminstitutet jobbar vi med denna sajten, filmarkivet.se. Och där klareras varje enskilt verk med rättighetsinnehavarna. Så ni förstår att det här är ett ganska stort arbete, minst sagt. Så innan det kan läggas ut så klareras varje enskilt verk för att i alla fall kunna tittas på. Så det är ett i högsta grad manuellt detektivarbete som behöver ske för varje film. I dagsläget så finns det faktiskt 1600 filmer. Och det är framförallt kortfilmer, dokumentärfilmer, journalfilmer och reklamfilmer. En för er, möjligen om det är någon som inte har sett den här, så vill jag verkligen rekommendera den. Den är riktigt, riktigt bra och riktigt rolig att se. Det här är en sån här gammaldags icke-digitaliserad PowerPoint-presentation. Den där pilen där i mitten är inte aktiv. Jag tänkte jag skippar det, för det bara hänger upp sig. Det här är ett exempel på samarbeten. Ansvar. Fler behöver bidra gemensamt. Vi behöver jobba tillsammans. Som sagt, nyttan av materialet uppstår när det används. För att det ska kunna användas måste det vara så användarvänligt som möjligt. Vi som arbetar med kulturarvet har ett väldigt, väldigt stort och viktigt uppdrag att tillsammans bidra till samhällets utveckling. Vi är både historia och framtid. Och utan historia så bygger man ingen bra framtid. Och det tycker jag att vi som sitter här inne och vi som arbetar med de här frågorna ska tänka extra mycket på. Och att vi då naturligtvis ska göra våra tjänster så tydliga som möjligt och så användarvänliga som möjligt. Och jag tror att jag som har jobbat i 30 år i biblioteksbranschen kan ju se en enorm förändring och en stor utveckling ändå till att bli väldigt mycket mer användarfokuserad än vi var för 20 år sedan när vi började bygga våra system. Då byggde vi dem väldigt mycket för bibliotekarier. Tala inte om det för någon, men så var det. Det är bara att erkänna. Nu tycker jag att vi har ett användarperspektiv, men det kan bli bättre. Det kan bli tydligare. Vi kan bli betydligt skarpare i det här sammanhanget. Ja, nyttan uppstår i användningen. Och fler behöver bidra gemensamt. Och med det så är min presentation slut. Jag tar gärna emot frågor och kommentarer. Vi ger bara med en applåd. För att Gunilla höll dessutom tiden på sekunden. Jag har blivit tillsagd att jag inte får ställa frågor förrän ni har gjort det. Så
Är det någon som har en fråga till Gunilla? Då tar jag chansen. Där har vi. Jag har katten också. Varsågod. Jag ska be dig ställa dig upp. Tala om vem du heter, var du kommer ifrån. Ja, Gunilla får inte svara ännu. Jag måste tyvärr upprepa frågan. Detta blir svårt. Frågan handlar alltså om vad gör KB med mikrofilmen? Vad händer med den? Varsågod Gunilla. Tack, en jättebra fråga. Den finns i allra högsta grad kvar. Och vi är väldigt glada för vi har ganska nyligen fått ett rätt så stort bidrag från Riksbankens jubileumsfond att just digitalisera det historiska materialet som alltså redan är mikrofilmat. Och där jobbar vi kontinuerligt med att försöka digitalisera så mycket vi bara kan av det historiska materialet. Så mikrofilmerna finns i allra högsta grad kvar i källaren i Humlegården och är tillgängliga där. Tyvärr inte någon annanstans, men i allra högsta grad där. Så ser det ut med mikrofilmer. En stor anledning till att vi släppte mikrofilmningen var ju faktiskt att det var en teknik som inte längre nästan överhuvudtaget fanns att göra. Det blev bra kvalitet och det var ju bra på många sätt. Sen var ju sökbarheten på ett helt annat sätt naturligtvis. Får man ju sitta och veva. Nu söker man ju precis som när man fritextsöker i ett material och får ju fantastiska möjligheter. Men mikrofilmerna, de gamla, de finns kvar. Fler frågor? Man slås lite grann av era enorma samlingar. Ja. Och jag vill koppla ihop lite grann med vad Conny sa om politiken och hur praktiken och hur vi som jobbar i branscherna kan samspela. Hur får vi våra uppdrag? Och jag är väldigt nyfiken på. KB kan ändå stoltsera med att ni måste ta in allt tryckt material. Ni är de enda som kan säga att vi har hela kulturarvet. Vi gör inget urval. Det gör ändå museer, det gör arkiv, det gör kulturmiljö. Och ni måste bara ta in. Men hur explicit är ert uppdrag att vara tillgängliggörande? Vi tolkar vårt uppdrag som mycket explicit när det gäller tillgängliggörande. Här kan vi väl också säga att här har det ju skett en utveckling, kan man väl välja att kalla det för. Man skulle kunna kalla det för skjutning också. Om man ser för betydligt längre sedan, om man ser på ett nationalbibliotek, vilket nationalbibliotek som helst i världen skulle jag vilja säga, så var bevarande uppdraget oerhört starkt. Det var det, för jag menar, har man bara fått grejerna, då är de ju där. Och det är ju naturligtvis en grund till alltihopa, för har man inte fått in dem och sorterat upp dem och bevarat dem och sett till att pyssla om dem, då kan man heller inte tillgängliggöra dem. Men det var ett större fokus på just den aktiviteten för länge sedan, vill jag säga. Sen tycker jag att vi successivt också från vår uppdragsgivare, regeringen, utbildningsdepartementet och för vår del, också får en mycket tydligare fokus på tillgängliggörandet. Och i vår tolkning, som ni också såg då i våra strategiska mål och vår vision, att fler ska använda mer, så är vi ju väldigt, väldigt fokuserade på det, skulle jag vilja säga. Jag vill säga att det är mycket tydligt. Mm. Fler ska använda mer. Fler frågor? Här har vi. Ja, varsågod. I vilken mån tar ni in sånt som har digitaliserats på andra ställen, till exempel Runeberg Politisk Horse som du hade uppe, och inkluderar det hos er så att det inte behöver dubbelarbeta och göras dag igen? Gunilla. Vi börjar lära oss det här. Det är bra att vi har jobbat tillsammans så vi kan träna lite på det här med frågeställningen. Frågan är alltså, i vilken mån tar KB in material från andra källor? Eller hur förkortar jag den till rätt? Varsågod Gunilla. Och då är det ju så att i den mån dessa andra källor faller under, i det här fallet då e-plikslagstiftningen, så kommer de ju in till oss på grund av lagstiftning. Så det är i väldigt många fall så är det ju så. Inte per automatik. Och där är ju, det glömde jag faktiskt säga i mitt föredrag här. Det var jättebra att du
fick mig att tänka på det här. Vi har precis fått, och vi är jätteglada för det, ett uppdrag från regeringen, från Utbildningsdepartementet, att förnya, se över den pliktlagstiftning som vi vilar på. Och den är från 1661 när det gäller det tryckta och från 1978-79 när det gäller det audiovisuella och från 2012 när det gäller e-pliktsmaterialet. Så den, och den är ju det är ju den viktigaste lagstiftningen, det är vår lagstiftning helt enkelt. Den ställer ju enormt stora krav idag på att vi försöker modernisera oss naturligtvis för att, precis som du säger, också kunna använda olika inflöden på bästa sätt. Dubbelarbete är vi starkt emot, men det är klart att det sker. Så här har vi en möjlighet att se till att vi koordinerar på bästa sätt och också samlar in det som idag inte samlas in, nämligen hela det sociala flödet. Man kommer att kunna läsa i tidningen att det var en Twitterstorm. Man kommer inte att kunna hitta Twitterstormen. Så ser det ut nu. Så här är det också en del av detta. Jag ser lite dåligt vilka som räcker upp handen. Så jag ser missar det, så jag er så får ni... Vi verkar ha ögon som kompletterar varandra. En allra sista fråga. Nej, Gunilla, då får jag tacka. Och jag ska tacka alla talare med ett skolpaket från UNHCR. Och det här står både dig och mig varmt om hjärtat. Utbildning är avgörande för ett barns framtid. Att ge barn på flykt möjligheten att gå i skolan är en väldigt viktig del av UNHCRs arbete. Ett skolpaket innehåller en skolbänk, skolböcker och pennor. Varje år tvingas miljontals barn, kvinnor och män att fly från sina hem till följd av konflikt och förföljelse. UNHCR, som är FNs flyktingorgan, ger människor på flykt nödhjälp, skyddar deras rättigheter och hjälper dem att skapa en bättre framtid. Och genom att vi bara talare på den här konferensen så ger man ett bidrag till det här arbetet. Så tack, Gunilla. Fantastiskt. Tack så mycket. Tack, tack. Tack. Nu är det kaffe, 20 minuter. Varsågoda.